Yes, då kör vi. Demo halv fem. Carl Martin är jag. Sitter där igen, nu är klockan halv fem. Om två och en halv timme börjar jobbet igen. Sömnlösa nätter, det är vardagsmat. I alla fall för någon som inte tänker klar. Klockan sju med en kaffe i hand. Chefen skriker som om världen bor i brand. In i mitt huvud, där hör jag röst. Och det som den säger skänker ingen tröst. Klockan fyra, det är dags att gå hem. Där finns ingen där som väntar förutom min säng. Det enda som jag ville att få blunda en stund. Men tankar i mitt huvud snurrar runt, runt, runt. Mörkret faller och jag tänker igen. Att jag har bil och pengar men tyvärr ingen vän. Ingen jag kan älska eller hålla om. Klockan nästan fyra, kan jag somna någon gång? Jag knyter sakta snarare medan jag gråter en stund. Känner du igen det? Ja, då vet du nog att det finns inga piller eller tröstande ord. Visst kan lite sopen pigga upp ibland, men om du råkar snubbla går du upp i brand. Visst, du kanske snubblar och går upp i brand, men senare genom han ska skjutas diamant. Visst, vi kommer aldrig sluta minnas dig, men det skulle kännas bättre om du stannar hos mig. Sluta inte leva när du är 22. Vi har massa husvar som vi ska hitta på. När mörker slutar ljuda skymtas ljuset igen. Låt inte sista ljuset brinna ut, min vän.